anar att det var en selfie. God morgon, god vänner. Välkomna till detta seminarium med titeln Droger, psykisk ohälsa och våld som vi ska ha här nu under närmsta timmen. Jag heter Mattias Hallberg. Jag är professor i molekylär beroendeforskning och verksam vid Uppsala universitet. Uppsala universitet har under Almedalsveckan ett 50-tal seminarium om blandade ämnen, allt som universitetet är, en oerhörd bredd. Och det området jag kommer ifrån, medicin, farmaci, har 14 seminarier och Ufold, då som jag representerar, har 5 seminarier. Så att i dag då så är vi på nummer 2 och sen så kommer vi ytterligare ett eftermiddag och ytterligare 2 seminarier om drogrelaterade saker. Ufold då som jag nämnde, det är ett forum för drog- och läkemedelsforskning. Egentligen en slags samling där vi Uppsala universitet har initierat att försöka samla alla aktörer som egentligen är intresserade av beroendefrågor. Och det kan vara fackmän, det kan vara politiker, det kan vara jurister, poliser, behandlingshemspersonal och forskare och lekmän. Och vi anordnar ofta olika seminarier, evenemang för att skapa mötesplatser och Almedalen är ju ett exempel på det då. Det här seminariet som vi ska ha idag då har ett upplägg med ett antal talare. Och först ut är professor Fred Nyberg. Därefter har vi Lotta Borg Skoglund. Vi har sen Sofia Mellgren och vi har den Andrea Morten, så jag kommer att presentera dem lite mer senare. Därefter så går vi över till en paneldiskussion med talarna och också med politiker i form av Jenny Claesson. Förhoppningsvis kommer vi också ha tid för frågor från publiken om det här relevanta ämnet. Så med det sagt så skulle jag vilja presentera dagens första talare och det är professor Fred Nyberg som under egentligen hela yrkeskarriären har jobbat med de här frågorna och som jag tror det kan vara mer än 10 år verksamhet i just Almedalen också. Så varsågod, scenen är din. Tack, tack så mycket Mattias. Mattias nämnde om mötesplatser som vi Ufold är intresserade av. Och idag, under de närmaste 5 minuterna, ska jag tala om mötesplatser i det som jag har forskat på i över 40 år, nämligen hjärnan. Vad är det i hjärnan? Vad är det för skeenden i hjärnan som ger upphov till det som har att göra med psykisk ohälsa, det som har att göra med våld, det som har att göra med droger? Ja, vilken roll spelar drogerna i mitt anslag i första hand i de jag har särskilt studerat? Här vet vi att det, stort sett alla droger påverkar signalsubstanser, dopamin, serotonin, glutamat, GABA och så vidare. Och bland de beroendeframkallande droger som beskrivs vara särskilt associerade till aggression inkluderar då alkohol, anabola steroider, kokain, amfetamin, sedativa, opiater, opioider och även hallucinogena droger. Kommer att beröra några av de här speciellt som jag tycker det finns speciellt intresse att ta upp. Men vi vet när det gäller våld och droger så finns det vetenskapligt bekräftat ett kausalt samband mellan utövande av våld mot närstående parter, vad vi kallar intimate partner violence, IPV, och droganvändning. Och det finns oerhört många studier som talar om att män som är substansberoende, de har problem själva, men närstående löper också stor risk att drabbas. Och majoriteten av våld i nära relationer sker med användning av droger. Alkohol har en central roll. 70-80% av alla fall är alkoholen inblandad i. Men allt mer ser vi en stigande inblandning av narkotikaklassade läkemedel eller rena droger. För att förstå
sambanden som händer i hjärnan måste vi liksom som utgångspunkt förstå att hjärnan är inte ett statiskt organ. Hjärnan är modifierbar. Vi säger att hjärnan är plastisk. Kan förändras utav kemiska substanser, men det kan också förändras av psykologiska provokationer som vi ska se. Och hjärnan förändras över åldersspannet, men inte bara enskilda signalsubstanser, utan vi kan även hänvisa förändringar och aktivitet till olika kärnor. Det klassiska är amygdala. Alla talar om amygdala i ansvar, det är alarmklockan för så mycket, men det räcker inte att stanna med amygdala. Kommer en aktivitet in och stimulerar, påverkar och triggar amygdala till ett beteende, så har vi faktiskt som framloben i hjärnan en kontrollmekanism som motverkar det här. Och det här har man ju talat om mycket, det är ju oerhört, och det finns mycket att titta på det här. Men det här är inte helheten. Det finns mer. Det är nämligen att de här olika delarna, vare sig det gäller amygdala, samverkar via olika nätverk. Och det som speciellt fått uppmärksamhet, det upptäcktes 2003, men sen har det legat lite i träda. En del har väl inte tagit det här på riktigt allvar. Det är mycket psykologer har intresserats för det här, men nu har vi, sen magnetkameran har kommit in på spelbanan, har vi helt andra tekniker att detektera skeenden i det här nätverken. Och det påverkas av trauma, av stress, psykisk ohälsa, droger, men också aggression. Så alla de här fem bitarna som ni ser här kan man associera till påverkan och förändringar i det här nätverket. Och så här ser det ut egentligen. Tittar vi på de här så har ni det här så kallade default mode network. Det är ett vilotillstånd. Här tillbringar vi mest tiden när vi dagdrömmer, när vi inte gör något aktivt. Större delen av dygnet finns vi här. Men när vi ska utföra en aktivitet, då sker en omkoppling via det här nätverket som är ett framträdande, en omkoppling till det centrala exekutiva nätverket. När vi är aktiva, när vi gör någonting aktivt, då är vi här. Det förekommer en obalans mellan de här. I det som Lotta var i skolan ska tala om, så ser man att det är en obalans som leder till ADHD-symptom. Man är inte lika mycket här, utan man är mer här och missar i perception och så vidare. Det är viktiga nätverk, och ni ser att det är kopplat till både mental hälsa och även till neuropsykiatrisk funktionsnedsättning. Så de här bitarna finns inblandade i den här omkopplingen. Det finns alltså skäl att använda en magnetkamera och titta, men det är väldigt dyrt. Det kostar mellan forskningen kanske får betala 12-15 000 och enskilda patienter går upp över 20 000 för att göra en sån här värdefull. Men jag vill tala om att vissa droger har vi sett tydligt påverkar det här nätverket. Till exempel kokain. För att säga någonting om kokain, så är det ju näst cannabis den vanligaste brukade drogen i världen. Och här ser ni antal miljoner användare. Starkt beroende framkallande, men den medför också mentala hälsorisker och ökad risk för våldsaktiviteter. Och så ser ni att man förlorar ångdömet. Och vad är det som händer? Jo, det är förbindelserna mellan områden inklusive DMN som påverkas, försämras. Eller man har till och med sett att den här volymen i de här områdena ökas. Och särskilt då crack kokain. Man kombinerar kokain med opioider. Men den mycket i dagsläget omdiskuterade drogen cannabis är inte oskyldig. Den finns också med, och man visar att frekvent användning av cannabis, det leder till ökat antal våld mot närmaste partner. Det här är ett problem som man ser mer och mer i USA, även om man med motvikten av den ekonomiska intressen som vill tjäna pengar på cannabisförsäljning får en ganska tuff kamp att kämpa. Men här ser man ju större användningsfrekvens av drogen som förövarna har, desto större var graden av såväl psykologiskt som fysiskt våld. Vi får inte glömma att det inte bara handlar om fysiskt våld, det handlar också om psykologiskt våld i det här sammanhanget. Ni kommer att få veta mer om det. Och slutligen då, om vi nu får som vissa unga politiker ropar för en legalisering av droger, då kan det vara ju en förstärkt fara och risk för
kvinnor särskilt, men för alla som har en partner som har en benägenhet till våld och får an i drogerna, då kan det få förödande effekter. Det här orden, det var öppningen, vad jag ville säga till er. För nu kommer ni fortsättningsvis få höra dels vad är det, hur ser det ut i livet, i praktiska omgivningen? Vilka är det som drabbas på olika sätt? Det får ni höra ut av Lotta och sen får vi höra lite om vad gör vi åt det. Tack. Tack så mycket Fred för de orden. Och vi går direkt vidare och nästa talare är Lotta Borg Skoglund som är överläkare och docent vid affilierat Uppsala universitet och också verksam vid Smart Psykiatri. Och du ska adressera då ADHD, samsjuklighet och våld. Varsågod. Ja. Tack så mycket och tack Fred och tack Uppsala och UFOL för att jag får vara här. Det är jätteroligt att få komma hit och lyfta ADHD och samsjuklighet i den här kontexten. Det tror jag inte någon har missat att det finns en ganska stark koppling på gruppnivå mellan ADHD och våld, ADHD och kriminalitet, ADHD och substansberoende. Jag skrev min avhandling 2015 då Fred satt i betygskommittén på kopplingen mellan ADHD och substansberoende. Den är lite intermittent den här. Men det är ju på gruppnivå. Det gäller inte varje individ och det missar vi ibland i diskussionen. Vad vi missar också att beskriva det är att den bästa prognostiska faktorn är att få en ADHD-diagnos tidigt i livet. Det är först då som vi ser att risken för att utveckla samsjuklighet, psykiatrisk samsjuklighet, kroppslig samsjuklighet, skadligt bruk av alkohol och droger minskar. Men jag ska prata om en särskild grupp inom NPF-familjen, inom ADHD-gruppen. Och jag ska prata om flickor och kvinnor, för det är det som min forskning på Uppsala just nu handlar om. Ska vi se om det funkar då. Här kommer ni inte hinna läsa, men de får ni sen om ni vill ha mina bilder. Edith är 21 år, hon har ADHD och hon undrar varför alltid är så mycket drama i hennes liv och i hennes relationer. Och just nu så håller vi på och har avslutat en del av en stor studie där vi tittat på flickor och kvinnor, deras samsjuklighet, deras vårdsökarmönster, hur de mår både innan och efter de har fått en ADHD-diagnos. Jag ska visa lite grann resultat från det. Därför att vad jag vill hävda nu i det här sammanhanget då, det är också att det är inte en slump. Vilka flickor och kvinnor som blir utsatta för våld i nära relationer och ute i samhället. Och det här är ju en ganska allvarlig anklagelse, ett ganska starkt konstaterande. Och man kan lätt missuppfatta ett sånt påstående som att då får väl de här tjejerna skylla sig själva då. Om de hamnar i de här situationerna där våld förekommer, om de lever i de här relationerna där våld förekommer. Det är inte alls mitt budskap här. Utan jag skulle vilja bara kort beskriva lite grann det vi vet om flickor och kvinnor med ADHD idag. Vi vet mer och mer faktiskt om flickor och kvinnor. Det har inte gjorts särskilt mycket forskning de senaste 100 åren. Vi har oerhört mycket forskning i övrigt på ADHD hos pojkar och män. Men det vi vet idag det är att flickor med ADHD innan pubertet, innan de kommer in i den här hormonella situationen som är att börja få mens och att bli liksom vara i den reproduktiva delen av sitt liv, så har de en annan typ av ADHD-symptom. Man fortfarande uppmärksamhet, perceptionssvårigheter, fortfarande hyperaktivitet, impulsivitet. Men det tar sig lite andra uttryck och vi är inte vana vid att titta och leta efter det. Så vi missar ofta flickorna och jag brukar kalla dem för de osynliga barnen av den anledningen. De har hyperaktivitet men det är mycket mer i känslolivet. De har impulsivitet men det är oftare i verbala sammanhang, pratar mycket, avbryter, stör. Och det drabbar deras sociala relationer. De känner ofta en stark stress, en social utmattning. Jag vet att det sitter mammor här som har döttrar med ADHD som jag känner och som jag vet håller med om den här utmattningen av en vanlig dag i skolan. Såklart så tar det här sig liksom uttryck i en låg självkänsla. Man misslyckas i sina relationer, man misslyckas i skolan och man misslyckas med livet tycker man. Och man lägger naturligtvis det på sig själv. Jag är så lat, jag är så hopplös, jag är så misslyckad.
Och vi ser också att flickor i högre utsträckning i skolan utsätts för mobbning, som är ett första steget kan man ju säga, eller en del också av våld i relationer. Pojkar med ADHD är oftare också utsatta för mobbning, men också oftare med att mobba andra. Flickor är nästan alltid bara offren för mobbning. Och ganska tidigt så försöker de här tjejerna lösa sina svårigheter, och de drabbas av en massa kroppslig och psykiatrisk samsjuklighet. Form av övervikt, de börjar röka tidigt, de börjar använda alkohol tidigare än sina icke-ADHD-systrar. Och de här tjejerna då, eftersom ADHD oftast inte växer bort utan man lever med den här funktionsnedsättningen i olika faser och på olika sätt genom livet, så växer de här små osynliga flickorna upp till unga kvinnor med ADHD. Och det paradoxala inträffar att vi missar dem igen. Nu står de nämligen rakt framför näsan på oss, oavsett vad vi jobbar inom för vård eller omsorg eller annan samhälls... alla andra samhällsinsatser. För det ser vi i den här första studien som vi har gjort, där vi har kartlagt vårdsökarmönster för flickor och kvinnor som sen i framtiden kommer att få en ADHD-diagnos. Och de är överallt. Det ser ut som ett sånt här flipperspel i vården. De är på ungdomsmottagningen, de är på vårdcentralerna, de är på en massa olika somatiska vårdinstanser. De är i psykiatrin förstås. De är på mottagningen för våldtagna kvinnor. De är överallt. De är på socialtjänsten, de är på Maria Ungdom tidigt. Så det här är, om man ska ha någon slogan för unga kvinnor med ADHD, då är det samsjuklighet och risktagande. De kommer med samsjuklighet från depression, ångest, ätstörningar, trauma har de varit med om. Och de har på grund av sin ADHD hamnat i situationer med ökad risk för att bli traumatiserade. Och vi gör den här kausala feltolkningen att den här flickans, den här unga kvinnans svårigheter beror på att hon har blivit traumatiserad. Och det är naturligtvis, så precis som Fred sa, att vara med om ett trauma får neurobiologiska konsekvenser. Det sätter ett märke i hjärnan. Problemet är att de här flickorna hade sina svårigheter redan innan, och det är just det som gjorde att de hamnade i en situation som de blev traumatiserade. Som dubbel belastning från båda håll. De har ett väldigt, väldigt omfattande också sexuellt risktagande, och Susan Young, som är den internationella auktoriteten på det här med flickor och kvinnor med ADHD, hon säger att de här tjejerna, de gör vad som helst för att få bekräftelse och kärlek. Och då kan man gärna hamna där. Det här är resultaten från vår senaste studie. Vi ser att flickor och kvinnor med ADHD har hög samsjuklighet och oerhört omfattande vårdkonsumtion. Så de här finns överallt ibland oss. Så då brukar jag upprepa när folk säger så här, varför tjatar du så mycket om ADHD? Det finns ju andra diagnoser i psykiatrin och det finns ju andra diagnoser i vården som också behöver lite uppmärksamhet. Då brukar jag säga så att det tjatar jag för därför att de här tjejerna, de är redan era patienter. Så vi kan lika väl se till att de får rätt förklaringsmodell, rätt diagnos och rätt behandling. För då kommer de att kunna ta till sig vården i övrigt på ett bättre sätt. Så vi ser en koppling mellan ADHD och våld. Vi ser ju att en del av ADHD handlar om att reglera saker. Vi pratar om perception och överblicka och koncentrera. Så vi pratar om det här kontrolltornet. Absolut viktigt också i en våldssituation. Men det handlar också om ADHD är också ett tillstånd med regleringssvårigheter. Inte bara att reglera energi och aktivitet, utan att reglera känslor. Att reglera hunger och mättnad. Att reglera sömn och vakenhet. Och att reglera sina impulser. Och vi ser i forskningen och i litteraturen en tydlig koppling mellan ADHD och det som Fred pratade om, interpersonal intimate partner violence, alltså våld i nära relationer. Och flickor och kvinnor med ADHD är alltså oftare då utsatta för mobbning när de är små och tidiga övergrepp. Och det är jätteviktigt att vi kommer ihåg den här kausala, hur den kausala kedjan ser ut. Ganska ofta får de här flickorna tyvärr när de väl kommer in i vården ganska omfattande psykosociala insatser. Vi tenderar att se flickornas psykosociala utsatthet. Vi tenderar att erbjuda dem olika typer av behandlingar, samtal inom socialtjänst, inom skolans kurator, inom vård och omsorg. Medan pojkarna går den här neurobiologiska linjen där de får evidensbaserad behandling för samma diagnos. Så vad ska vi göra då?
Och vad vill jag lämna med er? Jag vill lämna några citat från de här, några av de här tjejerna som jag träffar. Och nästan alla, oavsett ålder, säger någonting på temat att jag alltid vetat att det är något fel på mig. Och vi ska lyssna när de säger det och inte säga att nej, men du som är så duktig. Va? Du som alla tycker att du är helt fantastisk, en sån tillgång i gruppen. Och de här tjejerna får höra det. Vi vill så gärna normalisera och validera, men vad vi gör är ju att vi icke validerar egentligen, att vi inte plockar upp deras upplevelse av att vara annorlunda och att vara defekt. För det är så vi människor i slutändan, eller slutledningen blir. Och som någon av mina tjejer sa, och där en mamma ringde till mig för något år sedan och sa, Lotta, nu sitter jag här. Jag visste att jag skulle hamna här och sitter i väntrummet på mottagningen för våldtagna kvinnor på SÖS. Och hon har vetat att hennes flicka kommer att hamna där. Hon har bara inte vetat när. Och nu ska hon hämta hem sin flicka som naturligtvis har blivit traumatiserad. Och den här tjejen, hon säger, hon håller med om det. Jag låter vem som helst göra nästan vad som helst med mig. ADHD drabbar självkänslan och det är svårt med gränsdragningar. Och har man en låg självkänsla, en låg självbild, så är man ett lätt offer också för den här psykologiska delen av våld i nära relationer. Vi behöver förstå att hormoner och samsjuklighet är en faktisk och en reell verklighet för oss i vården, men för alla oss som träffar flickor och kvinnor. Vi har två varianter av samma art, och om vi tittar in i hjärnan så har du glömt några receptorer där. För det finns en jädrans massa receptorer för könshormoner, testosteron, östrogen. Och att tro då att kvinnor som har så oerhörda variationer av östrogen, progesteron, bara under en månad. Och sen över en hel livstid från pubertet, graviditeter, amning, olika typer av utsatta perioder i livet. Kanske några preventivmedel någon gång. Och sen perimenopaus och klimakterium. Att tro och använda den manliga normen för det är inte neurobiologiskt okej. Nej. Och vi ska hitta rätt stöd i rätt tid. Och tjejer med ADHD, de behöver sin förklaringsmodell, för de behöver ju få börja träna upp det här med att tänka kritiskt, att ifrågasätta sina egna negativa tankar. Problemlösningsförmåga och framförallt social skills, det är en av dem, det största lidandet i takt med att man blir äldre. För kvinnor som jag träffar, man ser den här sorgen över att inte få till sina relationer. Och självkänsla och meningsfullhet. Alla behöver känna att man är en del av något större och att det man gör räknas. Och det är ofta en sån pusselbit som saknas för de här tjejerna. Så det vill jag säga. Tack. Tack så mycket, Lotta, för de orden. Då går vi vidare och då är det Sofia Mellgren från Sveriges kommuner och regioner som också har varit verksam med i regeringskansliet, jobbat med samsjuklighetsutredning till viss del som experter också. Då. Så att, och nu är det psykisk ohälsa eller mer förebyggande arbete. Ja, men med precis, det, alltså. Vad kan vi göra åt det här? Varsågod. Ja, precis. För det var precis vad jag sa till Fred. Vad ska jag säga imorgon när vi ska prata om det här? När man kommer efter Lotta och andra kloka personer som jobbar specifikt med frågorna. Men precis som Lotta har lyft så är det just det här att barn som växer upp i familjer med missbruk och beroende problematik har ju också en ökad risk och har också upplevt i mycket högre utsträckning våld. Och vi vet också att den här våldsutsattheten är då en riskfaktor för psykisk ohälsa och psykiatrisk problematik, men också skadligt bruk och beroende problematik. Och det som är viktigt förstås är ju, det var som du sa, i det här hela systemet i samhället där det finns många olika aktörer. Vi har dem precis framför oss och vi har dem precis framför oss sedan de är små egentligen och vi behöver agera. Och det handlar ju om att vi behöver vilja se, vilja veta och våga fråga. Vi behöver upptäcka dem och det är inte bara, ska vi jobba förebyggande så behöver vi upptäcka de här ADHD-tjejerna eller ADHD-killarna, men också föräldrarna förstås. Hur har man det hemma?
Och då behöver man ju systematiskt jobba med det. Och Lotta och andra lyfter ju ofta upp att vi vet ju att de finns. Och de finns ganska nära och de finns överallt. Men många av de här utsatta grupperna finns ju på, förstås, i särskilda verksamheter, inte minst i psykiatrin, även om de finns överallt. Men det behöver man ju ha fokus på och kunna också våga fråga, veta vad man ska göra med svaret för att fånga upp det, för att hjälpa till och stödja på olika sätt. Och det handlar ju om allt ifrån elevhälsa, tandvård eller akutmottagningar, men också inom idrottsrörelse och civilsamhällets olika aktörer. För vi möter dem här, det är våra medmänniskor. Så det är ju väldigt viktigt att vi faktiskt agerar på det. Och det finns ju strategier egentligen där vi faktiskt vet och vi jobbar med det. Men vi måste också aktivt jobba med att sprida dem förstås. Man behöver fråga på rutin. Människor som möter människor behöver ha den där remindern att man ska fråga eller vara nyfiken faktiskt. Ser man någonting som indikerar att här skulle det kunna vara någonting mer, så kanske man behöver också tänka på hur bemöter man. Det kan vara svårt att fråga om våld. Det kan vara svårt att berätta om våld förstås. Så man behöver också vara nyfiken och utforska. Och det kanske inte är det första samtalet som ett barn har hos kuratorn eller i mötet på handbollsträningen med tränaren när man ser att någon har det tufft hemma. Men samtidigt så behöver man ju ändå försöka utforska så att man kanske också kommer fram till att man kan ge rätt guidning på vägen. Och samtidigt så behöver man ju också agera om det är en akut fara förstås. Och det finns strukturerade kortmaterial och checklister och sånt som faktiskt vårdpersonal och andra kan använda strukturerat i sitt arbete så att man har en backup för att hur ska jag göra? För det här att våga fråga, se, bemöta är ju förstås viktigt och man behöver vi veta vad man ska göra med svaret och träna på det. Men det finns en del saker att göra förstås. Och akut så är det ju förstås så. Man behöver agera. Kontakta polis, socialtjänst, socialjour om det är riktigt akut förstås. Och behöver man kanske ett akut skydd och stöd så är det ju action direkt som behövs. Och det krävs också en väldigt hög grad av samverkan. För det är många aktörer som behöver kunna agera och jobba med det förstås. Och det finns ju flera olika typer av stöd förstås som man kan erbjuda på olika sätt och i olika situationer. Både samtalsstöd och rådgivning och vårdbehandling förstås och skydd och också ekonomisk hjälp. För det handlar ju om flera olika faktorer. Man behöver en våldsutsatt kvinna behöver kunna lämna en relation och kanske ekonomiskt beroende till exempel. Så här finns det ju många olika delar som man behöver jobba med för att identifiera hur ska vi kunna hjälpa till och bidra på bästa sätt. Samtidigt så ser vi också utmaningar och jag jobbar ju på Sveriges kommuner och regioner tillsammans med våra medlemmar och vi ser ju att vi behöver utveckla saker och kan förbättra många delar i det. Det handlar om att utveckla insatserna för psykisk hälsa, psykiatrisk sjuklighet. Lotta har tagit upp en population. Vi har dem framför näsan ofta. Och här behöver vi jobba med det förstås. Vi behöver utveckla vård- och stödinsatser för att motverka skadligt bruk och beroendeproblematik och en utveckling av det. Och här har vi nationella riktlinjer och vård- och stödinsatser som vi vet inte är utvecklade och implementerade i kommuner och regioner inom hälso- och sjukvård och socialtjänst till exempel. Vi ser också att kvinnofridsområdet behöver satsningar. Man satsar jättemycket på det området, men där ser vi ändå att vi inte räcker till förstås. Och här tänker vi att man också behöver stärka det nationella stödet för att kunna agera och jobba med kraft förstås. Och sen så behöver vi också veta vad är det som hjälper. Och då behöver vi jobba strukturerat och beforska och utvärdera för att veta att vi gör rätt saker och får de resultaten som vi vill. Så med det sagt så tänkte jag säga tack. Tack så mycket Sofia. Mycket intressant. Återkommer till det lite senare. Då har vi den sista talaren innan vi går över i paneldebatten och det är Andrea Mortensson som är strateg här på Region Gotland. Och du har ju
också arbetat en längre tid med brottsförebyggande arbete och framförallt arbeta med samverkan som någon slags nyckelord som vi kommer att få se här i denna presentation. Så, varsågod. Tack, tack. Ja, kul att vara här. Jag heter som sagt Andrea Mårtensson och jobbar på Region Gotland som strateg på avdelningen för regional utveckling. Och jag ska säga någonting om hur vi på Gotland har valt att jobba med frågorna på mer strategisk nivå. Nu var jag lite snabb där. Flera av er känner säkert till att Gotland har ju lite speciella förutsättningar. Vi är en kommun med regionansvar och det innebär ju att vi också har tagit fram en regional utvecklingsstrategi, vårt Gotland 2040, med olika mål och prioriteringar för hur vi tänker att vi behöver jobba utifrån våra förutsättningar med de här frågorna för att uppnå en mer hållbar utveckling till 2040 då. För att konkretisera det arbetet lite så har vi också valt att ta fram 3 genomförandeprogram. Ett för varje hållbarhetsdimension. Och den enheten som jag jobbar på då har varit ansvarig för att ta fram eller hålla ihop egentligen framtagandet av det programmet som handlar om social hållbarhet. Som vi har valt att kalla för kraftsamling för hälsa och ett socialt hållbart Gotland. Som antogs här nu i slutet av mars i år och som gäller fram till 2027. Någonting som har varit väldigt viktigt för oss i framtagandet av det här programmet och som Sofia var inne lite på, det är ju det här med samverkan. Vi ser att de här förflyttningarna som vi behöver göra, de här stegen vi behöver ta, kommer vi inte kunna göra själva. Utan vi behöver göra det tillsammans. Och bakom på skärmen här då så ser ni de aktörerna som hittills har varit med i framtagandet och nu börjar liksom implementeringen av det här programmet då. Det här programmet innehåller 7 olika mål och de frågorna vi pratar om här idag, bland annat våld, psykisk hälsa och narkotika, finns alla med. Men även andra områden där vi ser att vi behöver ta steg framåt. Och jag skulle vilja säga någonting lite extra om ett av de här målen. Och det är målet om att unga ska avstå från bruk av narkotika, där vi också har ett prioriterat insatsområde. Som handlar egentligen om att bryta utanförskap och förebygga utanförskap hos unga. Därför att vi vet att det här har samband med flera olika typer av problematik. När vi pratar om utanförskap så kan man prata om bland annat push-out-faktorer. Alltså faktorer som gör att den unge då i det här fallet inte känner sig delaktig i samhället. Man känner sig annorlunda. Och jag tänker att det kopplar kanske en del till det här som Lotta pratade om också. Att inte känna att man hör till och att man kanske på olika sätt ställer sig utanför den samhälleliga gemenskapen. Det finns också då motsvarande, alltså pull-in-faktorer som gör att man vill vara med i ett sammanhang. Man känner tillhörighet, man känner sig bekräftad. Och det blir ju problematiskt då när unga i utanförskap hittar liksom de här pull-in-faktorerna och de är kopplade till exempel droger, kriminalitet och andra typer av liksom social problematik. Så vad behöver vi då göra? Men vi tänker att vi som samhälle behöver ju någonstans erbjuda ett vägval. Vi behöver visa att det finns andra sammanhang där man kan känna gemenskap, där man kan känna tillhörighet. Och någonstans få de här personerna som står utanför att vilja välja ett annat alternativ. Och hur gör man då det? Vi ska inte gå in på den här bilden i detalj, det har vi inte riktigt tid med. Men det ni ser i vänsterkanten här, det är en samling av olika skyddsfaktorer som forskningen har visat har samband med olika typer av problemutfall. Jag tänker att det kopplar också lite till det som Fred pratar om, där vi kan se liksom olika nätverk i hjärnan som aktiveras vid olika typer av problematik. Om vi till exempel pratar om föräldrars engagemang och stöd, det kan vi se att det har ett samband med utanförskap. Men det har också ett samband med till exempel bruk av alkohol och narkotika, med våld, med kriminalitet, med psykisk ohälsa. Så det vi tänker med det här programmet är någonstans att kan vi liksom identifiera de här nyckelfaktorerna som slår mot flera problemutfall, så kan vi också bli mer effektiva i vårt förebyggande arbete. Och jag tänker att det är ungefär det som jag hinner säga om det här idag. Så får vi se om det kommer några frågor sen. Tack så mycket, Andrea. Tack för det, Andrea. Då kallar jag upp panelen och allihopa talare, kommunpolitiker. Och då vill jag ha Lotta här inne.
för att du är vitklädd, svart bakgrund. Och sen så vill jag ha Andrea där också. Och sen så kan ni andra placera lite som Jenny i mitten kanske. Fråga här, ja. Så har vi precis Sofia där och så har vi Fred Nyberg här. Så. Och sen delar ni den här på tre mikrofoner, så sväva inte ut för mycket och kom gärna upp där i det hela. Jättebra. Stort tack för trevliga inlägg. Jag tänkte börja med och egentligen vända mig då till politiker Jenny Claesson från Liberalerna som ju är kommunalråd i Uppsala. Vad gör du som politiker för reflektioner när du har lyssnat in på de här dragningarna generellt? Ja, men min första reflektion är att vi gör alldeles för lite. Och vi talar ofta om kostnaden istället för investeringen i mänskligt, alltså att vi investerar i våra barn och unga. Så det är min reflektion också kring hur vi arbetar med flickor. Och jag är skolpolitiker, så jag kopplar det direkt till skolan och hur vi kan arbeta mer effektivt. Just det. Ja. Du hörde ju Andrea bland annat pratade om region Gotlands arbete. Ja. Hur ser det här ut i Uppsala? Har vi något motsvarande? Vi har det. Och det är också någonting som vi behöver bli bättre på inom kommunerna generellt. Vi pratar om projekt. Det är inget projekt. Det handlar om att vi jobbar då socialtjänst, skolan, polisen i nära samverkan för att upptäcka. Men jag tänker också om vi tittar på flickorna i synnerhet så behöver vi göra mer. Och där tror jag att vi kan göra mer med att utbilda våra lärare till exempel. Jag skulle vilja ha en sån här PowerPoint-bild där man ser alla är med. Så att det finns ju otroligt mycket mer att göra. Så jag skulle säga att svaret, vad gör Uppsala? Vi gör mycket men vi gör inte tillräckligt. Och jag tror inte att det är någon kommun som kan stå och säga att vi gör tillräckligt. För det gör vi inte. Vi kan göra mycket mer. Andrea, du som har den här mer unika Gotlandsregionen då, där det är ju gigantisk samverkan, imponerande samverkan. Är det här någonting som man kan göra överallt eller är det mer glesbygd versus storstad? Alltså, har du några tankar och reflektioner om det? Nej, men jag tänker att samverkan är någonting vi behöver jobba med. Oavsett vart vi finns och vart vi bor. Sen så vet jag att det finns exempel på liknande saker som kanske visserligen då har varit i glesbygd. Men när man kan se det här att man går tillsammans och man åstadkommer saker som man tror att man kanske inte skulle kunna lyckas med. Det är ju bara min egna reflektion. Men visst, det kanske finns någonting i det här med landsbygdsperspektivet eller glesbygd. Att man närheten och litenheten gör att det är lättare att hitta varann. Men man kanske bara behöver jobba lite hårdare i de storstäderna eller liksom större områden helt enkelt. Får jag bara passa på och fråga då egentligen Jenny och Andrea och kanske också Sofia. Kommunernas nu ansvar för brottsförebyggande arbete där vi har en ny lag från 1 juli. Är det någonting som har kickat igång detta arbetet? Hur påverkar det allt detta? Sätter det extra fart på arbete? Jag vet inte vem som vill ta den bollen. Andrea kanske kommer. Ja. Vi på Gotland har precis antagit en ny struktur för hur vi ska jobba med brottsförebyggande arbetet utifrån den här lagstiftningen. Och jag tänker att absolut att det kan vara en draghjälp. Alltså det blir någonstans en fråga som man inte kan ducka ifrån längre. Och att det kan vara en hjälp i att få igång det andra också. Men det är inte avgörande, tänker jag. Och jag håller med om det, att det är inte avgörande. Men återigen här, och jag tror att den stora utmaningen för större städer är ju också att kommunen behöver nu tydligt samverka ännu närmare regionerna. Och alltså kommun och region. Och det är lätt att säga att vi samverkar, svårt att göra. Och ofta pratar vi om samverkan och jag håller med, det är det vi ska göra. Men att gå till action, det är där vi är för långsamma. Vi är för långsamma i hela landet egentligen. Sofia, ja. Ja, och jag
faktiskt. Men det är ju verkligen så här också att man behöver ju jobba långsiktigt. Mm. Och det tänker jag att politiker behöver ha med sig och beslutsfattare överhuvudtaget. För att ska man bygga så kan man inte tänka projekt, utan det är ju den här helheten. Att hålla i och hålla ut och ha den här långsiktiga strategin. Och det är klart att med lagstiftning så skruvar man ju till det och sätter extra press på att nu måste vi göra saker. Men det kommer ju inte att räcka. Och jag tänker, du nämnde ekonomi, och det är ju ofta en viktig del för beslutsfattare och politiker. Man har sin budget, och så, samtidigt så är det ju så här som Lotta sa tidigare. Vi har dem framför oss, de finns i hela systemet och de kostar jättemycket pengar redan från nu. Vi behöver göra något annat med de där pengarna, för vi har dem ju. Så att vi behöver liksom skruva lite på det tillsammans. Men jag tror också hålla i och hålla ut verkligen är en viktig faktor som vi behöver ett ansvar för att ta. Jag tänker byta lite här, Fred. Så du pratar ju om här nu hjärnan och olika center. Du pratar om det här DMN, Default Mode Network, som där droger verkar kunna ge förändringar. Och egentligen två saker. Utifrån hjärnan, kan man prediktera våldsbenägenhet? Som egentligen den ena frågan. Och sen den andra frågan egentligen, det här med droger som förändrar hjärnan. Är det reversibelt, eller är de här personerna under en längre tid i riskzonen för mer våld? Mm. Ja, definitivt är det ju så att vissa individer är mer sårbara. Man kan predicera, här finns det risk för våldsbeteende. Nu har vi ju inte, som jag sa, nu möjligheter att kolla alla individer här. Men när man ska rehabilitera en person och lägger på lite pengar, då gör man ju faktiskt på just den här kategorin, och det börjar mer och mer, börjar man titta särskilt på män som är ute på våld. Då har man ju naturligtvis möjlighet att göra lite. Vad det handlar om bland annat, och det har också med prevention att göra, resistensträning. Jag kommer att tala mer om det klockan 16 idag när vi kommer in på gängkriminalitet. Vad kan man göra för att förhindra dem där? Det finns faktiskt strategier, resistensträning, då man kan påverka det här systemen som jag har talat om. Man kombinerar bra kognitiva strategier med fysiska aktiviteter, och där har man sett bra resultat. Sen har vi ju det här att man kan till och med hormon du nämnde påverka reparation och nybildning av nervceller, och då är jag inte långt ifrån Mattias egen forskning. Och det blev egentligen en bra övergång till Lotta här. Du lyfter ju hormoner, och framförallt lyfter du väl kvinnor och våldsutsatthet och då tänker jag bara med hormoner. Dels har vi den individuella variationen, men sen är det också så mellan kvinnor så är också hormonvariationerna, inte minst östrogen och framförallt progesteron kanske, nervosteron. Har ni hunnit börja titta på det? Har ni tittat mer på ett individuellt perspektiv eller mer gruppmässigt? Nej, just nu så är det på grupp. Det är fortfarande så tidigt. Det finns så skrämmande lite forskning tyvärr. Så att man måste börja liksom att kartlägga. Alltså just nu tittar vi epidemiologiskt i stora material och ser hur ser det ut på gruppnivå och vilka grupper är mest utsatta. Och vår förhoppning är naturligtvis att på sikt kunna säga någonting om individen. Att kunna skapa prediktionsmodeller för varje enskild individ. Men jag tänker bara, jag skulle bara vilja liksom koppla in till allt det ni berättar här också. För jag tänker att, som Sofia säger, så här, vi vet redan så mycket om de här utsatta, både pojkarna och flickorna och kvinnorna och männen. Och vi står i den här samverkan på ganska ideologiskt, ganska olika grund fortfarande. Vi såg inte minst i Anders Prins utmärkta samsjuklighetsutredning att vi har en hel del kvar innan vi pratar samma språk. Så jag tror att det är en jätteviktig. Det finns så mycket kunskap. Utnyttja oss forskare. Ni som politiker kan bli mycket bättre på det. Fråga oss. Vi kan bli mycket bättre på att kommunicera det och ha en dialog där samverkan också innefattar forskning och evidens, tror jag. För att alla står på samma kunskapsbas när vi börjar det här viktiga jobbet. Då tror jag att det jobbet blir väldigt mycket lättare och roligare att göra.
Återkommande mötesplatser liksom är väl A och O. Superviktigt att möta. Jag vill passa på Lotta också med ADHD. Här lyfter, finns ju ofta en samsjuklighet med depression och ångest. Och du pratar ju om det här med skillnad mellan män och kvinnor. Jag tänker det här med droger och kopplingen till våld och droger och ADHD. Hur ser sambanden ut där? Ja, det är en jättestark koppling. Så ADHD i sig är en risk för att man har svårt att reglera känslor och blir impulsiv och hamnar i, liksom, i konflikter och i våld som våldsutövare. Men sen är också kopplingen för flickor och kvinnor framförallt att alkohol och droger ökar våldsutsattheten. Att man hamnar i situationer där man inte kan försvara sig, i situationer där man är utsatt och där man blir ett offer. Alkohol och droger är ju liksom potentierar ju den här risken mångfalt. I din bedömning, hur ofta finns det här med? Nej, men jätteofta. Ja, det är, om man tänker att ADHD finns hos 5-7% kan vi säga av befolkningen, kanske 3-7% om man tar med alla. I en normal befolkning så går du in på i väntrummet på en beroendemottagning eller på en Maria Ungdoms väntrum. Då ska du misstänka att varannan ungdom som sitter där inne har ADHD, en oupptäckt ADHD. Varannan ungdom som söker för alkohol- och drogproblematik. Så det är en oerhörd överrepresentation. Och det glömmer vi också bort när vi diskuterar prevalensen och förekomsten. Så himla vanligt med ADHD. Ja, men vi överdiagnostiserar nog det i vissa grupper. Och i vissa åldersgrupper och framförallt pojkar. Då. Men vi underdiagnostiserar också extremt i de mest utsatta populationerna. Och det är unga och gamla, äldre kvinnor. Och sen är det också med skadebruk och beroende, till exempel. Att identifiera ADHD lyfter det som, men sen har vi också pratat om att identifiera våldet. Det är ju inte alltid våldet syns, som du var inne på. Vården såklart kan bli bättre på systematiska frågor och socialtjänst, men finns det andra som vi bör satsa på för att upptäcka det här? För det går vi också hand i hand med, upptäcker man våldet kanske man misstänker att det finns annat också. Sofia, ja, jag. Ja. Nej, men jag tänker som tandvården träffar alla barn regelbundet, en jätteviktig arena. Och sen tänker jag även liksom, om man nu ska tänka förebyggande, så jag tittade lite på Gotlands bilder där och där var det en jätteviktig del, kan man förebygga eller jobba prediktivt, och det ser du förstås att upptäcka barn som behöver stöd i skola, behöver ha det, men också jobba mot maskulinitetsnormer och de delarna, för att faktiskt hur är vi mot varandra och hur beter vi oss, för att också förstå att det är inte okej med skojbråk, för det kan leda till någonting annat. Så att vi behöver börja väldigt tidigt, för vi har ju både killar och tjejer som behöver stöd och vi behöver jobba med relationer på olika sätt. Jenny? Ja, men förebygga, men jag tänker framförallt, alltså vi har ju förskolan. Och när jag pratar med lärare så ser de att vi ser väldigt tidigt vilka barn det är som behöver insatser, oavsett könstillhörighet. Och så här finns det otroligt mycket arbete att göra. Och här tror jag också att koppla samman de olika professionerna i form av forskning och lärare och i utbildning. Hur kan man jobba? Men också en del är, som vi fortfarande också behöver belysa, och jag tar upp det varenda gång jag får möjligheten att stå i en panel, det är att vi måste anmäla. För att vi fortfarande är lite för rädda för att säga, tänk så har jag fel. Och då tänker jag så här, jag har hellre fel 100 gånger än rätt en gång. Det är liksom den delen vi måste ha med oss. Och här behöver vi alla ta ett ansvar. Vi behöver kliva fram allihopa och ta ansvar för framförallt våra barn och unga. För det gör vi. Vi gör inte det tillräckligt. Det är synd att det inte är någon från socialtjänsten här, för jag skulle vilja ändra det här begreppet orosanmälan. Ja. Det är bort med det ordet. För det är ju ett erbjudande om stöd, extra stöd. Det är ganska svårt att få det. Jag försöker förklara det för de familjerna där vi behöver göra den här orosanmälan. Att de flesta stångar sig blodiga för att få någon form av stöd inom vården eller socialtjänsten eller omsorgen idag. Mm. Och nu med det här pappret så har du liksom en gräddfil in och få det. Och då är det ett väldigt olyckligt ordval bara. För ingen vill bli anmäld, inte jag heller. Och jag håller med, och också utifrån föräldraperspektivet är att jag vill inte att någon kommer hem och gör någonting fel. För vi vill inte göra fel. Så att jag håller med.
Det är verkligen en fråga att ta upp. Ja. Jag känner att jag behöver stå upp lite för socialtjänsten. Jo, men ja, det tar jag verkligen med mig faktiskt. Men sen tänker jag också att vi har en ny socialtjänstlag på gång. Och vi tänker också att när man jobbar med att försöka förebygga framtidens socialtjänst här, så är det just väldigt mycket kommunikativt, tänker jag. Att man behöver jobba mer förebyggande och tidiga insatser. Så att jag, men precis. Man får ta det som ett erbjudande. Mm, absolut, jag tror man behöver med kommunikationen överhuvudtaget, apropå att vi också har personer i samhället där man känner att socialtjänsten tar våra barn. Att vi har ju det här liksom, tuffa utmaningen kommunikativt för socialtjänsten att ha en tillit. Och precis som du säger, det här är ju erbjudande om stöd och hjälp. Och gärna så tidigt som möjligt för att man inte ska trassla till det för mycket längs vägen. Och jag håller med om att vi behöver hitta olika sätt i kommunikationen, men vi behöver också hitta nya sätt att arbeta. Jag menar, inom Uppsala kommun så har vi projekt, fast det är permitterat, där vi jobbar socialtjänst, skola, polis, samverkan. Men socialtjänsten är ju inte ute på skolorna. Alltså, hur kan vi hitta nya sätt att arbeta? Kan vi ha en mötesplats på varenda skola? Kan vi hitta nya modeller för att jobba förebyggande? För att det är fortfarande inom alla kommuner, och i synnerhet stora kommuner som till exempel Uppsala. Vi jobbar fortfarande i silos. Vi börjar lite, men det är fortfarande silos. Andrea, ni har ju funderat runt detta, liksom, samverkan och så vidare, och skola identifierat, tandvård nämns ju många samma. Har ni ytterligare så att säga tips framåt som Jag tänker att när vi pratar samverkan, och när vi var lite inne på det här med våldet alldeles nyss, så tänker jag att jag kan bara nämna någonting om ett projekt som är ganska nytt på Region Gotland, där vi har Region Gotland tillsammans med Länsstyrelsen, Polisen och RFSISU och Gotlandshem, vårt kommunalfastighetsbolag, har varit med och skrivit fram en ansökan till Jämställdhetsmyndigheten kring ett samverkansprojekt på södra Gotland, där man ska titta just på det här. Nu blir det våld som blir liksom temat då. Men vad blir, och där vi också har Nationellt centrum för kvinnofrid med oss i projektet, där vi ska titta på hur, alltså vad händer när flera olika aktörer pratar om våld i det här fallet och pratar om samma sak samtidigt. Vad får det för effekter när barnen kanske går till skolan, man jobbar med våld i skolan, sen kanske man går till en fritidsaktivitet och så pratar man om våld i det sammanhanget. Föräldrarna går till, man kanske är ledare i fritidsaktiviteterna, de jobbar också med de här frågorna. En annan förälder går till vårdcentralen och möter det där. Alltså, vad händer i ett sånt? Så att det blir spännande att följa det och se vad det gör. Har ni någon liknande eller? Nej, men jag tänkte att det här ska jag ta med mig tillbaka. Men det som är utmaningen med samverkan, återigen, när det är större så blir det liksom olika öar inom kommunerna. Och här tror jag att vi behöver, återigen, det är så här, ja, men det är som ett mantra. Ja, men nej, politiken säger bara samma sak hela tiden. Och jag tror att vi behöver prata om det som är. Vi är inte bra på det här. Vi kan göra mycket, mycket mer. För år efter år efter år i Almedalen så står vi och pratar om samma sak. Vi pratar oftast om kostnaden också. Du tog upp det, Fred. Ja, men det kostar så mycket. Men vad är den kostnaden nu, att ta den nu istället för att ta den om 10 år? Och vad är kostnaden under de 10 åren? Men framförallt, vad är det mänskliga lidandet? Det är där vi behöver börja. Kvinnorna och flickorna och barnen som vi pratar om, vad blir deras lidande när de väl kommer upp och kanske i 25, 30, 40 års åldern? Vad har vi gått miste om? Så att vi behöver verkligen lära av varandra. Så jag är jättetacksam för att jag får vara just här idag, för nu kan jag prata med dig och lära mig och ta tillbaka, och det är det som är fantastiskt med Almedalen. Innan jag släpper in dig, Sofia, bara, är det några frågor från publiken? Får ni gärna räcka upp handen så försöker jag få in här med en handmikrofon också. Ja, om vi börjar med Sofia och sen så får vi fråga. Ja, men precis. Jag har ett litet önskemål sådär. För jag tänker, vi pratar om det här att det blir projekt som blir öar och så tar det slut och sådär. Så det tänker jag att vi behöver ta ansvar för. Vi alla jobbar ju med frågor på olika sätt. Men att om man nu har ett projekt, att man också tänker lite längre. Att man behöver följa upp och utvärdera det och se, blir det bra? Så behöver man också ha, när man tänker att vi ska starta ett projekt, så behöver man också tänka, vad ska vi göra med projektet sen? Och är det så att det är verksamt, så ska man också ha en plan för införande.
ser man här, det här har vi lyckats med, så ska det liksom ligga i beslutet att vi faktiskt gör någonting åt det, så att vi flyttar de här och knuffar de här. Blir vi bra på samverkan så ska vi in med det i ordinarie drift. Mm. Yep, en fråga från publiken. Tack. En fråga om våld och droger. Alltså, som verksam psykiater så vill inte jag legalisera cannabis, men jag vill ha så bra argument som möjligt. Jag undrar över det där sambandet våld och cannabis. Är det korrelationer eller kausalitet? Det fanns en diskussion om anabola steroider för några år sedan, om det verkligen var så att de ledde till ökad våldsamhet eller om det var antisociala, impulsiva, aggressiva individer som tog anabola. Alltså hönan eller ägget. Försäkringsbolagen producerar varje år statistik över trafikolyckor, och det brukar vara BMW som är den farligaste bilen att köra. Och det är ju för att det är fartidioter i större utsträckning som kör BMW. Ingen skulle föreslå att vi ska begränsa BMW-försäljningen. Så finns det en BMW-effekt när vi tittar på en del droganvändning och våld? Fred, vill du säga det? Vi kan väl säga det att BMW-effekt talar vi inte om, men vi talar om att det finns en genetisk sårbarhet för många individer, och hur pass mycket den slår ut när man första gången exponeras för droger som kan relatera till detta, det vet man ju inte. Men vi vet ju det att vissa personer är mer sårbara, och om det är de som kombineras med våldet när de sedan börjar med cannabis, det har vi inte såna ordentliga studier som bekräftar detta, men det finns en del som talar för detta, att man kan sortera bort alla sådana här faktorer, omgivande faktorer, och se att THC i sig är tillräckligt för att öka aggressivt beteende. Men vi kommer att få veta mycket mer med det, och vad som du i din roll ska tänka på, det är att graden av THC i cannabisplantorna i morgon har ökat dramatiskt. Och det ökar ju den här, inte bara ruset som man vill ha, utan även sidoeffekterna. Så det finns mycket att lära, men det vet du först kanske om 10 år, när vi har haft den här historien i USA under en längre tid. Så att vara försiktig och ha en uppfattning just för THC i cannabis, det ska man bibehålla. Men precis, viktig fråga som behöver belysas mer. Ytterligare en fråga här. Mona Örjes heter jag, förbundsordförande för Junis, en barnorganisation. Och ni pratar om tandvården, och vi skrev i vår rapport förra året, för vi har insett så att tandvården är ju fantastisk, vilka möjligheter att upptäcka alla barn. Och där har man ju i examensmål lyft att man ska kunna upptäcka våld i nära relationer till exempel. Det är inget som finns inom förskolans och skolans examensmål. Och det är ju jättekonstigt. Alltså, våld i nära relationer, missbruk, beroende och andra saker. Hur kan vi få in det i de grundutbildningarna som också möter alla barn? Jenny, vill du kommentera? Precis. Och det var lite det vi talade om här tidigare. Jag håller helt med. Det finns inte idag, och vi behöver utbilda alltså alla våra lärare. Alla våra lärare. Alltså vi behöver ju, och det är också så att generellt, nu står jag i Uppsala universitet, generellt, alltså alla utbildningar måste ju ständigt utvecklas. Även lärarutbildningen, när det kommer till den här delen. Men sen har vi också en balans. Hur stort ansvar har våra lärare? Och hur kan vi koppla samman föräldraskapet? Alltså här har vi också föräldrarutbildningarna. Så att, absolut, jag håller helt med att vi behöver ha in det. Och jag tänker på folktandvården. Jag själv var hos tandläkaren för inte alls så länge sedan och fick frågan om jag blir utsatt för våld i nära relation. Så där har det hänt en del. Och jag har också en manlig kollega som också fick frågan. Så det har ingen betydelse om hur jag ser ut. Mycket bra. Tack så mycket, Jenny. Det här med utbilda skolan, föräldraskap också. Jag tycker det blir en bra avrundning på diskussionerna. Stort tack till panelen för och era inlägg. Bra diskussioner. Jag hoppas de här frågorna kommer vi fortsätta diskutera. Stort tack till alla er som kommer att lyssna. En stor applåd till Anna eller till er. Tack.